Så där. Jag ska skriva det komplexa talet z på rektangulär form, det vill det säga på a plus b i form Svara med två decimaler. Och Här kan jag ju använda miniräknare eller så kan jag använda formelbladet. Använder jag formelbladet så får jag ett exakt svar. Använder jag miniräknaren så får jag ett närmare värde. Eftersom det står att jag ska svara med två decimaler så skulle jag nog använda miniräknaren direkt. Jag tänkte bara visa här både med miniräknaren och hur man räknar med hjälp av det här formelbladet. För här går det alldeles utmärkt. Jag ser då cosinus 45 grader. Kosinus 45 grader då tittar jag på vinkeln och så går jag ner till kosinus. Så ser jag att det är detsamma som ett delat med kvadratroten ur 2. Så det här talet z det kan jag skriva som 5 gånger kos 45 grader. Jag multiplicerar in femman plus 5 fem, multiplicerat med sin. 45 grader multiplicerat med i. Sådär. Och så sen visste jag då att cosinus 45 grader det var detsamma som 1, genom kvadratroten ur 2. Och så tittar jag på sinus 45 grader. Sinus 45 grader det är samma sak. 1 genom kvadratroten ur 2. Så det här eh, talet då skrivet i rektangulär form, alltså a plus b form. Det är då z är lika med 5 gånger 1 genom kvadratroten ur 2. Alltså 5 genom kvadratroten ur 2. Plus och så sen så tar jag 5 gånger 1 genom kvadratroten ur 2. Det blir 5 genom kvadratroten ur 2i. Så det där är svaret som jag skulle ha givit om det hade varit att svara exakt och jag hade haft den här tabellen. Men nu har jag miniräknaren. Så det jag kan göra här då bara det att trycka på 1 för att slå med miniräknaren. Och så sen så slår jag det här då cosinus 45 grader. Jag ser bara att jag ställer om från radianer till grader. Sådär. Går ner och ställer vinkeln till grader. Och så skriver jag 5 och så sen cos45. Och då får jag det här då som jag kan då trycka på SD så får jag decimalform så jag får Z är ungefär då 5 eller förlåt 3,54 3,54 och så sen plus här. och så sen tar vi 5 gånger sinus 45 grader som är ungefär lika med 3,54i och där har jag värdet svarat med två decimalers noggrannhet.